Hejsan på Bosifar och välkomna till en ny video här på YouTube. Idag är det andra dagen på morgontonet. Det är tredje episoden för veckan. Det är episod 26, tror jag. Eller 25. Hoppas ni har haft en jättetrevlig dag. Vi syns senast klockan 6 igår. Så om vi når 500 likes. 500 likes. Men fan vet ni, så jävla galen. Så morgontonet är igång. På riktigt här nu igen. Idag ska vi köra det roligaste. Vi ska köra en foot draft. Vi ska chansa och se om vi kan göra profit på en foot draft. Jag vet inte hur det ska gå. Paxen är ganska rolig just nu. Men vet ni vad? Varför inte liksom? Och vi har ändå 30 000 coins. Så vi, och consumables kostar så mycket. Så liksom tänk om vi går profit. Så jag tänkte börja med en liten club tour. Jag tänkte börja med att visa min main squad just nu. Vi har alltså köpt Suarez för 170 000 coins. Vi har 14 matcher, 18 mål, 6 assist. Galet roligt att spela med Suarez. Jag köpte han när jag hade 250 000. Köpte han för 170, hade typ 90 kvar. Och det är det jag kommer lägga varje gång det är en ny turnering på ett nytt lag. Så jag kollar på Bianca här. Skiftar han med Jesse och James. Sen har jag, skiftar jag alltså Suarez med Benzema med det här goal-rekordet. Jag tänker ta en print här till och med. Jag hoppas det här kommer bli ett extra långt avsnitt idag eftersom det var två stycken korta avsnitt igår. Jag hoppas det blir ett väldigt, väldigt långt avsnitt. Så blir det roligt. Jag har Godin här som vi köpte för All Nations Cup. Jag kommer sälja honom sedan, jag behöver inte honom, jag gillar inte ens honom. För vi har Laporte, Varane och Pepe. Sen våra mittfält är sjukt, sjukt bra. Ni känner laget, jag behöver inte säga mer. Sen just nu är det Ligue 1-turneringen ute. Vilket betyder att vi har ett Ligue 1-lag för tillfället. Du ska inte vara där jag spelar för att vi inte hade någon fitness typ. Så här ser det ut just nu. Vi köpte PSG. Jesse som var lite chanslöst. Men så här ser laget ut i alla fall. Ni har också sett det helt enkelt. Så ja, vad mer ska jag visa? Jo, jag kan visa klubben i helhet. Och inte rankningslista. Jag ska visa hela klubben i helhet. Jag ska visa guldspelarna bara för att det finns inga riktiga. Det finns bara brons som man har fått i bronsbacks. Så är det, så går det också. Silva kommer snart dra iväg. För att legionturneringen är slut. Sen så är det Bale som kostar näst mest i klubben, tror jag. Modric, Benzema, Modric bästa mittfältaren i spelet som sagt. Sen har vi alla de här vanliga hederliga spelarna till klubben. Och sen har vi James, en till Jesse för kuppen alltså. Konoplanka, tournament, kort, Castro, Sané, Dani Alves, untradeable. Sen har vi ganska många untradeables bara. Men vi ska bli gjort att köra draft idag. Jag vill köra draft för att se om det går. Och det var, jag har bara kört 3 drafts på det här accountet någonsin. Så varför inte köra en fjärde? Det var lite YOLO, men vi har så mycket coins så jag tror det är värt det. Så om vi kan lyckas göra profit. Jag vill ha ett BPL-lag eftersom BPL är tillbaka nu. Det blir lite roligt. Och vi kommer naturligtvis att ta jajat på det. Till att börja med. Vi kommer verkligen försöka få det här BPL-laget. Det kan vara lite YOLO. Ligue 1 kan vara vårt second grej om vi inte lyckas liksom. Och vi får inte ens Ligue 1-spelare. Då tar vi Koke som är ett La Liga. Ja, det här var inget särskilt bra början liksom. Men jag hoppas det kan bli bättre. Vi får alltså en La Liga-spelare där. Jag hoppas vi kan få någon vänsterytter från BPL. Vi får det på Sanchez. Vi tar Sanchez också. Något vi bara på en. Jag vill verkligen köra Jovinko eftersom han är sjukt, sjukt bra. Kolla på den statsen. Nästan så att jag får köpa han på Road to Glory. Han har väl redan på Road to Glory här. Men jag kommer köra Costa. Egentligen hade det varit roligt att testa. Jag tror William, så kan vi faktiskt köra så. Om vi får typ Santi Cazorla så hade vi kunnat göra så. Eller typ Özil. Moreno tar vi här. Och sen på mittback tar vi Skertel eller Fonte. Skertel menar jag. Och så får vi hoppas att vi kan bygga till ett helt BPL-lag. För det har varit ganska bra.
Pantla Limon kommer vi ta. Jag orkar inte uttala hans namn. Vi får ta Huth även om han har väldigt dålig koll. Vi har väldigt slow defenders, säger jag, och så får jag Bellerin. Men vi har väldigt långsamma defenders. Men jag tror vi kommer kunna fixa det. Vem är vår mitt eller målvakt här? Vi får Romero. Han är 1,92. Han är 200 cm lång. Hur mycket skillnad är det? Det är väldigt mycket skillnad. Jag måste nog köra Romero även om Patlama i Limon är ganska lång. Så får vi se. Vi får Otamendi här, vilket kommer vara bra. För då kan vi köra dig. Så får han 9 kemi. Vi får också Granqvist. Det är klart vi tar Granqvist. Vi får Hulk. Vi kan inte ta någon annan. Så vi tar självklart Hulk. 95 Hulk. Bra att byta in och så. Sen så får vi faktiskt... Shaqiri kommer inte funka på höger forward. Men han kommer funka i mittfältet. Så kan vi göra. Så blir bra. Vilka blir våra strikers vi får nu? Vi får vänstrykt med i fel liga Nolito. Han har faktiskt gått till City. Till de som har missat det. Men jag kommer ta Nolito ändå. Det kanske var dumt eftersom han har... Ja. Vi får... Vi får Özil. Så jävla gött. Vi tar han självklart där. Jag sa att det här hade varit bra om vi fick det. Nu hade det faktiskt... Det här laget ser faktiskt ganska bra ut. Jag vill ändå ha full BPL. Men jag tror inte det kommer funka nu. Men det hade varit roligt att andra de här anfallarna. Vi får... vi får Team of the Season Griezmann. Så vi kan ha som super sub. Vi får Pogba. Fel liga bara. Det var lite sorgligt att vi fick honom. Men vi kommer ta han som super sub. Vi kommer antagligen byta in Pogba. Alltså, vem ska vi byta ut i så fall? Jag vet inte. Jag vill använda Torres. Vem byter vi ut för Pogba? Antagligen Koke. Får vi se ändå vad vi får. Det sista. Yes. Så jävla gött. Det också sänks kemin lite av det. Vi vill bara se så att om vi inte kan få någon. Vi har England. Hur har det sett ut om vi gjorde så här? Sen. Nej, vi kan inte göra så här. Oj, vad fuck gör jag nu? Så nu har vi Costa, Sanchez och Jethro Williams på topp. Vi har Özil, Yaya Touré. Vi har Skertel, Otamendi och Check i mål. Vi har 2,95 rated spelare på bänken. Vi har Pogba. Okej, vi ska gå in i första matchen nu när vi har tagit tränaren. Hoppas vi får en BPL manager bara. Det får vi, vilken tur. Och sen så har vi 128 rated squad. Kan inte klaga. Och vi ska köra allting live också så det blir bra. 9 kemi. Två spelare off cam. En på 8. Så ja, let's go. Det här ska bli roligt. Så vad har du för lag? Du har ett... Han har väldigt dålig kemi på Tevez. Annars har han ett väldigt, väldigt OP lag. Han har en dålig målvakt, trebackslinje. Inte en Arbeloa som mittback och väldigt, väldigt offensivt. Vi kommer att vinna det här, hoppas jag. Det kanske inte ens blir en lång episod om jag åker ut i första rundan här. Det hade varit lite sorgligt. Lika bra att göra med en byten direkt. Det känns som en väldigt laggig match, vilket är väldigt sorgligt. Hulk och Pogba. Let's go. Kom igen nu, Diego Costa. Vi sweatar till Williams precis innan han går ut. Så får han göra 1-0. Jethro Williams. Han kommer gå ut. Jag bytte precis ut han mot Hulk. Men vem fan bryr sig för han gjorde mål. Lite tråkigt att jag bytte ut här. Men vad fan. Vem som helst hade gjort mål där. Förutom Oliver Giroud. När jag skojar. Han är legend. Jag kommer antagligen bara visa i mål den här matchen. Eftersom det kommer lagga så jävla mycket. Özil lägger dock in 2-0. Hoppas han rage quittar. Ja. Enkelt mål av Özil. Om han inte rage quittar så disconnectar han. Oh my god. Han gör mål. Vad gör jag på riktigt? Så visar han inte ens målet. Jag klarar inte av att spela det här laget. Jag vill inte komma upp mot folk som bor i Frankrike. Och jag han bor i Frankrike för att han har på franska i alla fall. Jag hatar det här. Det laggar ju som en jävla ört. Och Hulk lägger in 3-1. Hoppas han rage quittar.
Jag blir så arg på det här laget. Och jaja, jaja, lägger in den. Nej, in med bollen, bra. Nej, det var offside, fan. Till Diego Costa, spring. Han hinner före, målvakten. Passar Hulk som placerar in den. Snälla ragequitta, jag orkar inte det här laget. Jag vet inte, jag klagar mycket på laget, men det är mycket lag. Vi har 4-1 i 35 minuten. Nu måste han väl ragequitta, kolla. Diego Costa är bra, jag ska inte ljuga. Skertel också har varit jävligt bra. Ja, nu kommer han verkligen inte ragequitta. Nu kommer han bara, jag kan göra 4 mål. Nu ragequittar vi inte på hela matchen. Och låter Arvid torteras av det här laget. Jag tycker också det var bra. Så kommer han säga. Medan Hulk bara kommer här. Och sen lägger han in. Nej, vad fan gör Hulk? Hulk igen nu då. Frispark. Yes, vi får frispark. Undrar vem som ska slå den. Får se vem som har bäst. Jag tror det är Özil som måste ha bäst frisparkar. Om inte Pogba. Jag tror det har 87. Hulk har 97. Och 99 skottskraft. Kanske inte ska skjuta hårt härifrån. Eller, kör vi på den här eller? Kolla här, om man inte disconnectar. Kolla här, kolla på den här. Boom! Nej, fan. Det är halvlek, vi leder med 4-2. Vi kommer garanterat vinna det här. Jag tänker byta ut Costa, för han är väldigt långsam. Mot Griezmann. Och så kör vi andra halvlek med detsamma. Och straight från kickoff. Hulk gör en rainbow flick. Och sen så kommer han dribbla lite. Och så skjuter vi in i mål. Så jävla fint mål. Hulk är ju hur bra som helst. Såg vi det målet eller? Jag fuckar upp när jag råkar göra lite no-touch dribble. Men det gör ju ingenting. Kolla här. Och sen så bara skjuter han. Sjukt dåligt försvar. Han borde bara tacklat. Moreno. BPLs bästa mittback. Eller vad säger ni? Sjukt duktig. Jag såg matchen mot Arsenal. Han var så bra alltså. Jag kan inte motstå och säga till Barcelona och köpa honom. Så bra igen. Kanske till och med Real Madrid, där hade kunnat köpa Moreno. Och köra han på striker, för han gör alltid så jävla många mål. Hulk är så fucking bra. Dra fram den till Griezmann, tillbaka till Yaya Touré. Och vi Pogba menar jag är rasist. Men skit i det, vi gör 6-2. Hoppas han ragequittar nu då, för det laggar fortfarande, men ja. Ej, det där är gult kort. Och så har vi jättebra frisparksläge med Hulk. Förhoppningsvis sätter vi det här frisparksläget. Och lever lyckliga alla våra dagar. För jag kan svära på att han kommer att ragequitta om vi gör mål med Hulk. Han har gjort mål härifrån förut. Kan vi lägga in den? Nej, man fick säkert ont i bröstkorgen. Så när vi skjuter här med Moreno. Nej, okej, han är för kort. Men det är bra för att han är väldigt bra striker då. Moreno som är så bra. Och jävlar vad nära. Jag menar, fan vad dåligt. Moreno suger. Griezmann. Nej, men vad fan, vad bra räddning det där var. Det var ju onödigt, för han hade kunnat rage-skjuta om jag lyckades göra mål där. Och nu kan vi inte ens passa en pass. Nu är det jag tror jag måste kolla på name-grejen så att jag inte tar fel igen. Och jag tror jag kan inte göra mål. Kan Pogba göra mål? Nej, det kan han inte. Wow! Moreno! Skjut! Skjut! Vi har mål med Moreno i sista sekunden! Moreno! Så jävla nice mål också. Jag var tyst för jag trodde inte han skulle kunna skjuta ens på mål från 5 meter. Men det gör han också. Fy fan vad snyggt. Alltså kolla. Kolla. Nej shit, alltså jag är bra. Eller jag menar Moreno är bra. Där blåser han av. Domaren blåser alltså av och vi vinner med 7-2. Nu går vi över till match 2 och ser hur det går. Let's go. Vi möter alltså en norsk person. Får se vad han har för lag. Han har ett La Liga-lag med Pogba på ingen kemi. Det är så man gör. Han har inte Moreno, vilket är en bra grej. Han har typ en av de bästa lagen man kan få. Men jag har Moreno. Nej, jag ska sluta hålla på Moreno. Eller? Och kom igen. Jethro Williams direkt. Kom igen nu. Precis innan du blir utbytt. Åh, vi har 1-0. Precis innan han blir utbytt. För den andra gången på... så jävla roligt. Jätteturligt mål, för han halkar lite där. Han halkar precis där, eller han glidtacklar idiotiskt, så det var ju hans fel. Sen så placerar vi in. Det här laggar också, fuck my life. Kom igen nu, Diego Costa. Kom igen nu. Försöker alltid svetta med Diego Costa, för han kan inte springa. Vi ger bort en straff.
idiotiskt. Vi får gult i tur, men det laggar. Jag ska inte skylla allt för mycket på det, men det laggar väldigt mycket och det är väldigt svårt att tajma sin tackling. Däremot var det väldigt dum tackling, men vad fan ska man göra? Vi låter Ronaldo lägga den i mitten. Ja, what the? Okej, han lägger över Ronaldo. Det var ju bra gjort av honom. Och kom igen, Diego Costa, lägg in bollen. Vi har 2-0. Så jävla gött. Diego Costa, jag försöker fokusera så mycket som möjligt. Jag får vara väldigt, väldigt, väldigt... fokuserad och pratar inte. Men Diego Costa gör ett fint mål. Han dribblar lite och får med sig den. Och vi har 2-0. Alltså våran packlack på det här accountet. Jag kom på att tänka på det nu när vi ska öppna våra packs på draften. Förhoppningsvis inte snart, men så kommer jag att tänka på att första episoden nästan. I andra episoden så packar vi TVS i ett draftpack. Man går för 15k, vilket gör att vi kan få ett bra starterlag liksom. Sen så en episod efter så packar vi Shamez i ett gratispack man fick så här för Food Birthday. Jag tror det var. Och sen så fick vi gratispack. Och i ett 25k-pack så packade jag position change James Rodriguez. Sen så har jag packat Daniel Alves i 5k-pack för att vinna offline-turneringen. Jag packade inte en inform. Men det är de jag packat och det är ändå sjukt mycket för ett Road to Glory. Jag har inte öppnat mycket packs liksom. Så jag hoppas verkligen att jag kommer kunna... Snälla, stå inte stilla. Bra. Jag hoppas verkligen att jag kommer kunna få något bra pack att öppna. Så att jag kan få liksom något bra. Dock så kommer jag inte öppna packsen den här episoden. På grund utav att Team of the Week kommer ut imorgon. Därför vill jag liksom inte... Ni fattar, jag vill inte... För det kommer ut bra Team of the Weeks imorgon. Den här veckan kanske det är 3 guldinforms. Nästa vecka är det kanske en full guld. Ett fullt guldlag. Det är därför i alla fall. Åh, kom igen Özil. Kom igen Özil. Vi passar i. Oh my. Özils ytterfot är så... Eller ytterfot. Högerfot är så fruktansvärt dålig. Jag hade gjort mål där om det var vem som helst annars. Men Özil... Du är så jävla söt. Nej, han gör 2-1. Han gör 2-1. Nu måste vi byta in Griezmann. Ja, kolla, han gjorde till och med mål med Griezmann. Men vi måste byta in Griezmann. Annars kommer vi förlora den här matchen. Jag vet att Diego Costa har varit bra de 2 matcherna. Men han har så jävla mycket pace. Och Griezmann har mycket bättre shooting. Han har mycket bättre i allting. Nu måste vi vinna den här matchen. Så jävla viktigt. Kom igen nu, gubbs. Nej, jag har inte hårguld. Kom igen nu. Småpojkar från Halland. Nej. Han missar. Det där är det värsta läget man kan missa. Det är ju Özils läge. Det är ju... Helt sjukt tur vi båda har haft alltså. Jag har 40% bollinnehav, han har 60%. Det visar hur mycket han pressar på i andra halvlek. Boom! Boom! Yes, vi har 3-1. Så jävla taggad jag var där. Så jävla gött att göra mål med Hulk. Yes! Jag är så jävla glad. Om vi packar han i paketen sen så kommer jag spara honom. Eller antagligen inte. Men vi gör mål i alla fall. Nu känns det som att vi bara spelar om matchen. Han har inte varit så farlig de sista minuterna här. Och jag tror inte han kommer kunna göra 2 mål faktiskt. Men man vet aldrig med FIFA. Särskilt när man har Özil som försvarare tydligen. Men Özil gör det så jävla bra. Bra. Och Tjeckien så bra också. Nej, inte Modric. Han gör 3-2. Helvete. Nu måste vi spela smart. Inte maska med bollen för då blir det alltid karma. Snälla, bort med bollen. Bort. Han gör 3-3. Helvete. Det är så jävla tråkigt. Oh my god. Och så laggar det som fan. Jag kan inte göra någonting. Oh my fucking god. Jag vet att vi kan göra det. Vi får hörna. Ge mig hörnan. Jag vill ha hörnan. Kom igen nu. Ställ den upp så vi inte dör. Kom igen nu. Dit. Hulk där. Hulk. Nej. Griezmann. Kom igen, blås inte av. Skertel. Oh. Hörna igen. Kom igen, jag vill inte ha tilläggstid för jag kommer förlora då. Syn passar Sanchez. Öppen yta där. Nej, vi fick inte in den. Jo, här. Ja, jag tror det. Nej, vi får hörna igen. Kom igen nu. Oh my god, jag sätter press som fan nu. Ja,
In med bollen, yes, vi gör mål. Vi gör mål. Pogba gör mål. Så jävla gött där. Alltså så jävla gött. Inte turligt alls. Vi förtjänar verkligen den här vinsten. Så jävla snyggt. Pogba får göra mål också. Pogba. Vilken jävla comeback vi gör. Och vi gör mål. Nu sätter vi på att parkera bussen, din lilla lymmel. Och spelar av resten av matchen bara. Blås av nu. Bra! Vi är inne i semifinal. Vi möts i tredje rundan. Ja. Yeah. Vi möter ett... Han är ingen bra målvakt. Men han har ett jävligt bra lag. Han har ett segt försvar på högra sidan. Sen har han ett jättesnabbt försvar på vänstra sidan. Han har Suarez, Pogba. Fan. Freno kämpa mot. Kolla den bicykletan. Suarez har inte en chans. Åh, men vad fan? Vad fan är det på? Vad fan ska det betyda? Vad ska det betyda? Så jävla bullshit. Så jävla bullshit. Och jag orkar inte. Så jävla fan. Nej. Varför passar jag honom? Varför passar jag honom? Och varför låter jag han springa? Varför springer jag ens ut med målvakten? Och varför... Jag är fucking dum i huvudet. Varför springer jag för första ut med målvakten? Varför, för det andra, varför passar jag honom? När jag hade fucking frispark där. Ja, det är ju fucking fruktansvärt. Jag kan inte göra något annat än att springa ut. För att, oh my god, vad frustrerande. Nej, varför går passen till honom? Varför går passen till honom? Och han gör fucking mål. Varför går passen till honom? Mina spelare, varför ska jag göra det? Ska jag skjuta iväg bollen eller? Det kan jag inte ens i det läget. Så jävla bullshit alltihopa är. Så jävla... Jag kommer rage-skjuta den här matchen om jag... Kolla vad jävla bullshit alltihopa är. Allting är så jävla bullshit! Fan! Så jävla arg! Jag kan inte göra någonting! Ja, här blir det till mål. Ja. Check tar inte bollen. Jag kan inte göra någonting åt att han tar bollen. Och han kan inte ge bollen. Tack som fan för det. Jag vill ta något jävla antivirusprogram nu. Kan du sluta poppa upp grejer på mig? Jävla fucking jävla. Alltså... jag fattar ingenting. Aha, vi fick ett mål för att han klantade sig. Aha, ja, vad roligt. Tycker det är otroligt respektlöst att börja fjanta sig och börja göra självmål nästan som han gör. Så jävla tråkigt. Ja, här gör han sista målet. Och här ska han blåsa av matchen sen. När han har gjort sitt mål och... ja, jag kan inte säga något mer än att han är värd att vinna den här matchen. Det är klart man är värd att vinna när man vinner så här mycket. Jag ber om ursäkt för att jag spelar så fucking fruktansvärt dåligt. Men ja, vi får två vinster. Jag vet inte fan hur bra det är egentligen. Vet ni vad, jag kommer öppna dem nu. Jag orkar inte ens öppna paxen. Ni får ju ha någonting roligt i den här episoden. Vi får ett guldpapprem premium och ett guldpapprem. Jag kan inte ens prata. Ja, jag tror det är ett 7,5-kopack och ett 15-kopack. Sjukt dåliga pris. Vad får vi första packet? Vi får Dost. Tänk inte ens sälja honom. Det här är bra att ha. Den här säljs bra. Ligan behöver vi faktiskt. Whitecaps bortaställ kanske säljer. För mycket kanske. Ja, det finns bara ett för 3000. Varför inte lägga upp det för 1 och 9 då? Och se vad som händer. Vänster ytter till vänster forward. Gå för 250. Och sen så Dost inte värd att sälja. Ingen annan är Ligue 1 eftersom det är Ligue 1 turnering. Sen kan vi sälja det här. Och sen så kan vi öppna det bra packet. Och se om vi kan få någonting för att muntra upp oss själva. För att vi är så fruktansvärt dåliga. Och vi får inte ens en rare. Det är klart. Vi får en rare silver. Vilket är perfekt. Det här kommer vi behöva. Alla fitnesskort. Och så vidare. Vet ni vad, vi behöver inte alls de här. Det är bra att sälja de här så får vi lite pengar tillbaka. Ingen mer behöver vi ha klubben kanske. Är det någon legendspelare? Nej. Då samlar vi de här i klubben. Skickar det här till transferlisten. Ryggrad kan vi sätta faktiskt. Mr. Ja, vi har inte det laget just nu. Då sparar vi den bara för vi kan vara bra att ha. Ingen legendspelare, det betyder att vi kommer discarda grejen. Vi gick ju dock inte plus, tyvärr.
fortfarande jävligt arg över matchen där. Jag tror Grisen sålde. Och så syns vi väl i nästa video. Ha det bra. Hej då.